Alltså, finally. Klockan är snart 8 på kvällen. Jag ser ut som skit. Jag har soja här. Jag har fläckar. Jag vet inte hur jag ser ut. Och mitt hem ser ut som skit. Alltså snälla, kolla på det här. Man bara, vad har hänt här? Jag fattar verkligen inte. Jag vill aldrig somna. Så liksom, jag försökte få henne att sova så länge. Men hon somnade aldrig. Så till slut tog den här nattningen typ så här 45 minuter. Det brukar gå på 5 minuter. Så jag vet inte vad det var som hände. Jalen somnade däremot på typ 5 minuter. Så det var ju jävligt tur. Men som sagt, hemmet ser ut som skit. Jag tänker att jag bara ska städa upp det här lite snabbt. För snart kommer pizzan som jag har beställt. Och sen måste jag hoppa in i duschen. För jag har plåtning imorgon. Så jag tänkte att jag skulle förbereda lite. Hoppa in i duschen. Tvätta mitt hår. Och sen lägga typ någon brun utan sol. För att någonting måste hända. Och det är nu. Vet ni vad? Vi börjar med duschen. Jag hoppar in i en dusch. Tvättar mitt hår. Sätter in och torka. Och sen tar vi tag i hemmet. Och sen blir det pizza. Och med det sagt säger jag välkommen till en ny jävla vlogg. John är också borta ikväll. Han skulle träffa lite killkompisar. Så jag tänker bara att jag nu får hoppa in. Duscha lite snabbt. För det är alltid lite nojigt att hoppa in i duschen när man är ensam med barnen. Nu har jag en monitor så jag ser ju om Jalen skulle vakna. Men det är alltid lite nojigt att hoppa in i en dusch om de vaknar. Och man känner bara så här, man kan inte riktigt slappna av. Så jag tänker att vi tar duschen lite snabbt. Och sen hörs vi om en liten stund. Så gör vi. Oh my god, by the way, jag har det sjukaste att berätta. Minns ni att jag hade en solfläck här? Den är fucking borta. Nej men alltså, nu är jag redo att berätta exakt vilka laserbehandlingar jag gjorde. Alltså jag är så fucking taggad. Alltså jag är så taggad. Alltså det här är det sjukaste. Alltså ser ni min hud? Alltså my skin is fucking skinning. Alltså den är otrolig. Alltså den är fucking 10 av 10 just nu. Nej men alltså det är helt sjukt. Alltså förstår ni att jag har ju trott att man behöver leva med pigmenteringar i hela ens liv. Men tydligen behöver man inte det. Förstår ni? Bara en sån sak. Helt otroligt. Helt otroligt. Okej, vi väntar lite med städningen. Det är alltid som man bara skjuter upp det. Men alltså det här är också grejen. När man har jobbat en hel dag. Sen så fort man gick från jobbet 3:00. Då har man hämtat barn, varit med barn. Det har varit full rulle. Alltså ni ser ju hur hela hemmet ser ut. Alltså ni såg ju köket. Och ni ser ju. Alltså man ser ju liksom. Hela hemmet är bara kaos. Alltså. Nej men alltså snälla. Så att när ska man orka ta tag i det? För jag menar klockan är snart 8:30. Jag har inte ens ätit middag. Jag har precis duschat håret. Jag måste hinna torka det här. Jag måste hinna lägga tanrevel. Och sen ska jag äta. Nej men snälla, mamma är upptagen. Alltså verkligen. Men innan vi städar. Och innan vi liksom fortsätter med håret och allting. Då tänker jag i alla fall att jag ska avnjuta min pizza. Och jag beställer alltid pizza från ett ställe som heter Slice of New York. Alltså den här pizzan är otrolig. Jag vet inte hur mycket jag kan hypa den. Men jag vill också säga att ni måste åka dit helst. För att när man gör som mig och beställer, då får man hem sig slicer. De är sjuka. Men åker man dit, pizzorna är enorma. Och alltså det är så jävla nice, för man får en riktig så här New York pizza. Alltså, tänk er, en sån här jävla stor får man. Nu får man bara hem liksom slicer. Alltså, ni ser ju, det är en så här perfekt fucking grillad. Nej, alltså 10 av 10 pizza. Så jag ska bara äta de här slicerna lite snabbt. Och sen städar vi. Och sen tar vi tag i det här. Okej, let's clean this fucking up. Alltså orkar egentligen inte, men nu kör vi. Alltså hur kan det vara en tömd diskmaskin men all disk står framme? Jag fattar inte.
ska jag som sagt göra mig i ordning, för imorgon ska jag ha en plåtning. Och jag har bara blivit tillsagd att jag ska tvätta håret och typ bara liksom ha det rakt och liksom glansigt. Och då tänkte jag att det vore perfekt att prata om, i och för sig 2 produkter, men jag tänkte först höja den här, men de här 2 produkterna. Alltså otroliga om ni vill ha glans i håret. Och nu måste jag skriva ut reklam just för att jag jobbar med Kerastase. Men jag vill verkligen höja de här 2 produkterna. Jag vet inte om ni lade märke till det innan, men när jag kom ut ur duschen så handdukstorkade jag mitt hår och sen sprayade jag in den här glaze milken. Och det där är verkligen fukt i ett sprut, kan jag säga. Den dämpar ditt friss i håret, den återfuktar håret, den innehåller till exempel hyaluronsyra och ger värmeskydd. Så den är perfekt inför en blow dry till exempel. För att inför en blow dry så vill ni få lite struktur i håret, men ni vill också få det här glansiga, för annars ser inte ett hår friskt och fint ut. Och med hjälp då av den här serien så får man verkligen både liksom struktur, man får ett återfuktat hår och man får ett glansigt hår. Och jag kan verkligen säga det att det jag älskar också, det är att den är lite utredande. För har ni till exempel behandlat hår som jag har, så här blekt hår, då är det lätt att det liksom tovar sig och så när det precis är liksom nyligen blekt. Men med den här produkten så blir det verkligen nästan som det är ju en leave-in produkt, nästan som en balsamspray du lägger i håret. Som verkligen dämpar friss, den tovar ut håret så att den inte tovar, återfuktar, ger glans och får verkligen håret att hålla sig i sin styling. Och jag älskar det. Och till sist innan jag liksom är klar med stylingen så har jag använt den här, och den är alltså otrolig, kan jag säga. Det är Kerastase Glaze Drop, så det här är liksom samma serie. Det är verkligen en vårdande serie och en glansfokuserad serie. Och jag kan verkligen säga att den är verkligen glazed, alltså man får verkligen så glansigt och de håller verkligen liksom vad de säger att de ska göra. Det kan jag verkligen säga. Och nu ska jag verkligen bara platta ner det här. Men ni kommer se sen hur mitt hår ser återfuktat och glansigt ut. Alltså gud vad jag har sagt det glansigt nu så många gånger. Men det är verkligen vad de här produkterna gör med ditt hår. Det blir så shiny. Och jag delar alltid upp mitt hår så här. För jag har så otroligt tjockt hår faktiskt. Jag har ju tappat lite hår efter graviditeter och amningar och allt sånt där, vilket är normalt liksom. Men det är liksom vissa partier, alltså typ mina vikar som jag jobbar på hela tiden. Och typ liksom på vissa partier. Men annars, jag har alltid haft väldigt tjockt hår. Och då är det väldigt viktigt att du delar upp håret när du stylar det. Så att verkligen alla hår blir till exempel som nu då plattade. För annars blir det väldigt så här bara stort liksom. Alltså bara nu så är det liksom, det känns så glansigt och så här tillfredsställande att ta på. Men låt mig styla lite till. Så ska vi sen också lägga i oljan. Alltså det känns verkligen också jättekul att jobba med Kerastase. För jag kan verkligen säga det att när jag var, alltså jag skulle säga allt från typ 13, 14, 15, alltså gymnasietiden. Alltså fråga min barndomsvän Kristin. Jag la alla mina, liksom, hela mitt barnbidrag på Kerastase-produkter. Alltså jag var besatt. Alltså jag var besatt på att ta hand om mitt hår. Och Kerastase var ju liksom så här. De är ju lite dyrare, men de är ju verkligen så bra. Och de gör ju verkligen liksom det de lovar. Och de här produkterna, det jag verkligen tycker om också med Kerastase, som jag har känt alltså sen jag var liten och började använda det här varumärket. Det är verkligen så här, när det är liksom riktigt bra produkter, du behöver inte mycket produkt för att det ska ge effekt i håret. Så på så sätt är det ju väldigt dryga produkter liksom. Så, alltså det här är så glansigt, jag önskar att ni fick känna. Alltså, jag vet inte om ni ser, men alltså, förlåt, vad är det här? Glazed, alltså glazed. Nu är det liksom inte bara huden som är glazed, utan det är även håret. Helt otroligt. Oj. Kommer jag snart väcka alla barn här. Men har ni sett den här glansen? Alltså, det är det sjukaste. Det ser ut som att jag har ett Barbie-hår typ. Nej men alltså, det är det sjukaste. Herregud, nu ska jag bara föna in min look lite. Och sen är det alltså färdigstylat och klart inför plåtning imorgon. Men först bara looken också. Alltså, excuse me alltså.
Håret känns så återfuktat och så glansigt. Alltså ni ser ju hur glansigt det här är. Alltså det är så här silkeslen. Trots då att jag har ett blekt och ganska slitet hår just nu, så lyckas den här serien få mitt hår att kännas friskt. Och jävligt nice. Alltså det är en sån här tillfredsställande känsla att bara ta på håret och känna så här att man bara glider med handen för att det är så jävla shiny. Men avslutar alltid med den, och sen brukar jag även lägga serum i längderna. Och sen är liksom mitt hår redo för sängen egentligen. Och som ni så la jag även lite Taravel, så att jag har verkligen nu preppat. Jag tänkte snart skölja av den. Jag brukar bara ha den på i typ en timme. Och sen tänkte jag preppa min hud med massa hudvård så att huden är redo för smink imorgon. Och som sagt, tidig morgon, plåtning. Det är upphämtning klockan 7 här. Så det gäller verkligen att preppa nu. Så därför har jag preppat håret med fukt och glans. Och sen ska jag bara preppa huden. Vi ska bara lägga de här glaze dropsen också. Och jag önskar att ni kände liksom doften. Det doftar typ så här blomma. Alltså blomma och friskt. Alltså det är också typ citrus. Alltså den doftar otroligt. Den här doften är bara ett plus kan jag säga. Och det är verkligen inte glaze drop som liksom gör håret på något sätt fett. Utan den återfuktar bara och ger ännu mer glans. Skit nice. Så jag har länkat allt i beskrivningen. Och vet ni, just nu har faktiskt Lyko lite bra priser på Kerastase. Så in och kika om ni är sugna. Och jag har länkat som sagt allt i beskrivningen. Så ni har allt där. Men nu ska jag göra en kopp te, sitta lite på telefonen, svara på lite mail. Och sen är det dags att preppa huden för imorgon. Alltså jag älskar Tony. Jag kollar fortfarande på Love Island UK. Älskar Tony. Det är min absoluta favorit. Hon är så jävla skön. Alltså nu är både mitt hår och hud så preppat för den här plåtningen imorgon. Alltså jag måste bara tipsa om den här masken. Alltså den är otrolig från Paula Choice. Super Hydrate Overnight Mask. Alltså jag har tipsat om den i säkert, jag överdriver inte när jag säger typ 8 år. Det är en mask som är otroligt återfuktande. Och jag brukar alltid lägga den så här på kvällarna. Typ om det är något speciellt, som imorgon då när jag vet att vi har plåtning och mitt hud behöver vara återfuktat. Jag vet att jag kommer ha smink hela dagen. Och då behöver liksom huden och sminket sitta på plats. Och då är den fantastisk. Den är grym nu när vintern börjar komma också, börjar bli kallt ute. Då vill man verkligen preppa huden med massa fukt. Så, och det här läppbalsamet. Alltså jag är besatt. Älskar det. Så, nu är jag redo för sängen. Nu ska jag gå och lägga mig. Och klockan är tyvärr 23:26, så den är mycket redan. Klockan bara liksom sprang iväg. John är hemma nu, så vi ska bara gå och lägga oss. Call time är 7:00 imorgon. Då kommer de och hämtar mig och Bea. De hämtar upp Bea först och sen mig. Och sen ska vi alltså åka till studion. Men jag tänker att ni får hänga på lite. Så jag säger godnatt och så ses vi om bara några få timmar igen. Ciao! Alltså fy fan vad jag är trött. Alltså jag somnade typ 1. Och sen har mina barn varit vakna så mycket natt. Och nu är klockan typ 6:45. Och det är dags att åka mot plåtningen. Bea kommer och mötte mig. För vi har lite mycket grejer att ta med till den här plåtningen. Men hej, let's go! Hello! Välkomna hit! Nej men gud! Vilket jävla ställe! Ja. Wow. Okej, nu ska Vanessa börja sminka mig och sen ska vi alltså börja plåta. Alltså vi är på ett otroligt slott. Jag började redan kolla, jag pratade med han som har slottet och bara, vad tar ni för bröllop? Men jag är liksom i valet i kvalet. Ska man vara i Sverige eller ska man vara i Spanien? Men det här var liksom ett otroligt ställe. Alltså kolla bara så här, alla så här gamla fina fönster. Eller hur Vanessa? Det här slottet var ju otroligt vackert.
Väldigt vackert. Ja. Ja, ni ser ju, det är inga koppar och koppar. Bara en sån sak. Men som sagt, nu ska vi börja sminka. Jag kan inte riktigt berätta vad vi plåtar än. Det kommer faktiskt komma ut nästa vecka. Men det är en julplåtning av någonting. Så det här ska bli jättemysigt. En hel dag med julmusik, julsaker och bara gå in i värsta julfeelingen. Så jag är så taggad. Men nu blir det smink. Nu ska vi bara äta lite frukost. Vi har lagt en fet bronzer här som vi inte har sminkat ut än, om ni undrar. Men nu ska vi först äta lite frukost. Alltså, förlåt mig, men det godaste i livet måste typ vara krispiga frallor. Alltså med Philadelphia smör och gurka i det här fallet. Fy fan vad gott. Så, nu är sminklagt, alltså förlåt, men hur fint blev inte det här? Älskar. Vi skulle köra en väldigt enkel sminkning och som sagt, jag är här och plåtar en grej som jag är så jävla glad över. Det här är med ett företag jag har jobbat med så många gånger, så jag är så peppad på att berätta för er, men det här kommer ut alltså nästa vecka. Men nu ska vi byta om och som jag har sagt så är det lite jultema, så nu är det lite så här pyjamasar, lite pälsar, lite gossiga grejer bara helt enkelt. Så vad sa vi var första looken? Vit pyjamas. Vit pyjamas. Jag ska fixa. Men den är jättefin den här pyjamasen. Jag vill svara, håll upp här. Så nu är alltså första looken på. Det är alltså vit sidenpyjamas. Alltså det här är så mysigt. Alltså, nej men alltså förstår ni att vara i ett slott och fota en plåtning? Det känns helt otroligt. Nu kör vi igång med look nummer 1. Kolla vad trevlig! Vad är det här för dröm? Här då ska jag då sitta. Ja. Oj. Gud, jag vill verkligen jobba som han Arne Weise. Ni vet, julvärd. Ja. Gud, jag måste kanske ha en egen talkshow då. Det behöver du absolut. Ja, jo. Absolut. Säg till dem. Klara ska ha en egen talkshow. Ja, exakt. Håller ni inte med? Det vet jag inte, de tycker nog att det räcker nu. Nej, jag tror att alla kommer tycka att det här är en jättebra idé. Ja, gud vad kul. Ja. Jag tror att du kommer ha extremt mycket... Många förfrågningar efter den här vloggen. Ja. Stora siffror kommer komma in. La cucaracha. Du. Nu är jag hemma. Och klockan är så mycket som 17:21. Och jag ska berätta vad jag ska göra i helgen. Det är faktiskt jävligt random, men så mysigt. Alltså jag är så taggad på den här helgen. Jag ska nämligen, alltså jag kan säga, i somras så fick jag ett litet så här meltdown. Då kände jag så här, vad är viktigt i livet? Ni vet, man får en sån här, du vet, man bara känner typ att så här, typ, man saknar sina gamla hoods, man saknar sina gamla vänner. Vad sa du nu? Ja, kolla, vad är det där? Bird oil. Ja, vi kanske ska lägga in den igen i skåpet, för det är pappas. Ja, men ni vet, man bara så här känner sig lite vilsen ibland. Typ så här, men i branschen generellt, men också så här i livet. Och mycket som har hänt och man får barn och man ser på livet jävligt annorlunda typ. Så att jag reach out till mina barndomsvänner. Alltså verkligen mina barndomsvänner. Har du spilt ärtor? Ja, men torka upp det då. Så jag skrev till dem. Och det här var ju alltså mina bästa vänner. Och de flesta bor kvar i Motala. Och har umgåtts och liksom hängt ihop. Men eftersom jag flyttade därifrån ganska snabbt. Och var ute och reste. Och sen var jag här och började plugga och allting. Så har ju livet bara tagit sin fart liksom. Ja, du hittade våran favoritbok, Bara rumpor. Så att vi bestämde i alla fall. Vi pratade om en massa gamla minnen. Och sen bara, fan, vi måste ju ses. Så den här helgen kommer alla de här tjejerna till mig. Vi blir 7 stycken. Och vi ska hänga här hemma. Och vi ska laga taco ikväll. Äta marängsviss som vi alltid gjorde. Och se på massa gamla bilder. Alltså det är en tjejkompis, Elin då. Hon sa, jag har lagt ner ett USB-minne med gamla bilder och videos från vår tid liksom. Och jag är så taggad. Alltså jag tror att jag typ kommer börja gråta i helgen. För det kommer kännas så nostalgiskt att träffa alla igen efter typ 18 år.
15 år kanske det är typ från 20 år när jag typ flyttade liksom. Och sen har det liksom bara blivit att så här, de skaffade barn tidigare, vi började leva väldigt olika liv. Man gled isär liksom, så som det blir naturligt. Men att träffas så här 15-18 år senare känns bara så vackert på något sätt. Och nästan lite pirrigt samtidigt. För som sagt, vi är ju helt nya personer idag. Alltså, vi hängde ju i stallet och liksom, vi har ju gått igenom allt hela livet ihop liksom. Alla som kommer har fått barn, ja det stämmer. För Karo som också är en av de som kommer, hon har precis fått sitt andra barn. Och den flickan är bara 2 månader, så hon har till och med den hit. Med henne hit. Nej, men det ska bara bli så mysigt. Så jag kommer vara så upptagen i helgen faktiskt. Jag kommer vara jätteupptagen i helgen och bara umgås med dem och bara koppla bort allting. Jag kanske tar upp kameran lite om alla är bekväma med det. Men annars vill jag nog bara passa på att vara med dem och vara i nuet. Och det ska vara så jävla mysigt. Så tänk så här. Alltså som sagt, vi har inte sett sen vi var 18, typ 18-20 år. Det här känns så jävla fint på något sätt, att bara knyta ihop säcken typ. Och nu, de kommer hem till mig, jag har 2 barn idag. Men det känns bara så jävla fint. Nej, så jag är jättepirrig. Så att jag tänkte faktiskt duscha, städa i ordning lite här och sen fixa tacos som vi bestämde. Att äta ikväll. Och sen bara prata minnen och hänga liksom. Och tanken var egentligen att barnen och John skulle åka bort. Men hans familj var borta i Spanien den här helgen. Så han hade ingen riktig stans att dra liksom. Men det är bara kul också att de får träffa, framförallt att John får träffa dem liksom. Så det ska bara bli trevligt. Men nu tänkte jag i alla fall hoppa in i duschen och bara sätta på myskläder efter den här heldagsplåtningen. Så jag tänker att vi kanske hörs lite i helgen när jag är med tjejerna. Annars hörs vi på söndag när alla åkt hem. Okej, finally, nu sover barnen. Jag har köpt massa tacos. Jag har inte hunnit förbereda, snart kommer de. Och jag känner mig pirrig typ. Det känns jättepirrigt. Alltså tänk att vi inte har sett på så länge men ändå känner vi varandra så väl. Och så skrev jag till dem, jag bara, hallå, ni vet väl och ni minns väl att jag är väldigt oorganiserad och stökig. Så var beredda på kaos. De bara, då är det som vanligt. Och du vet, det är ju verkligen precis så. Alltså vi känner varandra utan och innan. Men, gud jag är nervös. Men jag tänkte att jag ska börja förbereda lite taco här nu. Så att jag förbereder någonting när de kommer. Men jag har inte hunnit någonting just för att jag och John nattade barnen nu. Så jag har liksom inte hunnit förbereda någonting. Inte för att de kräver det. Men jag kände egentligen att jag vill att de ska kännas välkomna. Alltså. Gud. Men kan ni förstå att vi ska hänga ihop en hel helg och att alla ska sova här liksom? Nu ringer min mamma. Hallå? Har du redan dina kompisar där? Nej, de har inte kommit än mamma. De kommer när som helst. Vad ska du bjuda på då? Taco. Ja, taco var det. Och jag har städat lite. Ja, det är bra. De vet ju hur du är i sig. Ja. Älskling, är det normalt för mig att vara nervös? Ja. Tycker du? Ja. Nej, men alltså, jag känner mig jättenervös. Och så inte så peppad. Alltså så här, mamma är minst lika peppad på den här kvällen som jag är liksom. Alltså, tänk att alla de här kompisarna, vi hängde ihop liksom hela livet. Och vi hängde nästan jämt hos mig. Så att mina föräldrar är så involverade i de här tjejerna. Så att alltså, både pappa har ringt idag och varit så här, jag är så peppad. Och mamma har ringt så många gånger. Jag lovar det, hade jag sagt så här, vill ni komma? De hade bara ja. Så ja, vi alla är peppade på det här. Men nu tänker jag att de kommer när som helst. Jag ska fortsätta förbereda här. Så jag tänker att vi hörs kanske någonting i helgen. Så flikar jag in och säger hej. Men sen ska jag bara fokusera på gamla barndomsminnen och på dem helt enkelt. Så vi hörs imorgon en liten stund. Så nu är alltså dagen efter. Och jag svärlig, här är Karo. Alltså Karo och jag har ju varit liksom vänner sen vi var små. Och du vet ju också allt om mig. Ja. Men hur kändes det för dig att träffa mycket. mig? Hur kändes det för dig att vi skulle ses igen? Och inte ett dugg orolig. Det var ingenting. Nej. Det var, jag sa ju det precis. Att det, Ja, säg vad du sa. Att liksom, det kommer vara precis som att vi träffades förra veckan. Och det är liksom typ... Ja, Det var ju 15. Ja, men 15. Ja, 15 kanske. Ja. 15-18 år sedan är det ju. Ja. Eller hur? Ja, för vi tog studenten. Du tog studenten 2009. Ja, nej, 2010. Nej, 2009. Nej, vi 2010. Ja, Och sen så... Ja, och sen var det inte någonstans där. så jävla sjukt. Ja, det är jättesjukt. För alltså för mig är du exakt samma person. Ja, och det är dito. Det är Dito, älskling. alltså, Ja, du känner också. ja.
Men det var det som var så skönt, vi sa det precis. Alltså, tänk att vi inte har setts på så länge. Ja, och det är precis som vanligt. Det är precis som vanligt. Ja. Alltså, så här, vi hade tacokväll igår som ni vet. Och det är bara så här, som att vi bara så här, pausar tiden och sen klipp. Alltså, Alltså det är som att alla har fått barn. ja, alla har fått Folk barn. har gift sig. Man har blivit lite liksom gamla och gråare liksom. Ja, precis. Typ inte. Nej, Bara lite grann. några grå hårstrån. Men annars är det exakt som vanligt. Och det är faktiskt väldigt, väldigt sjukt. Men nu ska vi gå lite på stan. Tjejerna ville till Adore, Other Stories, H&M, Zara. Kommer ju från Motala. Kommer ju från Motala. Ja. Så vi ska nog bara gå runt lite och kika. Men här är alltså alla tjejer. Så där är Kristin, Sofie, Hanna, Jonna, Elin. Och sen bär Jonna runt på Carros då, lilla bebis Märta. Ja. Och Carro har alltså 2 ungar idag. Ja, 2 ungar. Oj, 2 ungar. 2 ungar. En liten demon. En demon och en som är 4. 5 snart. Ja. Så ni får hänga med lite på dagen nu, lite småklipp här och var. Men nu börjar vi med lite shopping. Jag en baklava. Nej vänta, nej. Det här har jag gjort fel på innan. Det heter ju tydligen inte baklava. Baliklava. Ja. Vi ska väl ner till 0 antar jag. Nej. Åh, herregud. Det här var i alla fall en sån här halsduk som satt fast i 1. Det här känns toppen. Så den här kommer jag köpa i både brun och svart. Toppen. Och så köpte jag också en väska. Den här tyckte jag var lite nice. Bra, en kofta, 2 såna här mösshalsdukar och en väska. Toppen. Och nu har vi varit inne på Zara och jag har gått loss igen. Jag shoppade ett par skor och sen massa grejer till barnen. Jag kan visa grejerna till, eller skorna. Alltså älskar dem. Skitsnygga. Och sen lite till barnen. Vad köpte jag med till mig själv? Jo, ett linne typ. Ja, ett linne. Ja. Och nu ska vi gå vidare mot... Vad ska vi nu? Mango eller Adore? Mango först och sen tror jag Adore. Okej, nu har vi varit på Adore och det har hoppats. Och nu ska vi lite spontant sätta oss på bokerian och typ ta ett glas vin eller ett glas bubbel. Fy fan vad trevligt. Hej! Ja, nej, jag vill ha en flaska vin. Ja. Riesling vill jag ha faktiskt jättegärna. Ja. Jaha. Ja. Ja men gud, det är du som är finsmakare, så drick. Jättebra. Ja, tycker du? Ja, men den var fräsch. Ja, då tar vi tydligen den. Det var lite eftersmak på den där första. Nej, den där gillar jag. Fy fan, vad fruktansvärt. Nej, den första. Och sen tänkte jag bara kolla med dig. Har du pommes? Ja, då vill vi ha pommes. Och sen vill vi gärna ha lite oliver. Pommes då så att det räcker till 7 personer. Skulle du ha cola? En Cola Zero också. Kristin, vad skulle Kristin ha? Jag vet. Nej, man får beställa sen. Jag beställer det här nu bara då. Ja. Toppen. Nu vill de tydligen ha bubbelvatten här borta också. Ja. Han löser det. Otroligt. Har du skrivit upp pommes nu? Okej, från bokerian så hamnar vi nu på Un Poco, mitt absolut favoritställe i Stockholm. Och nu har vi beställt in mer vin, mer mat, så vi fortsätter ha det trevligt helt enkelt. Jag älskar att alla sitter och väntar på mig nu, men då säger vi skål då tjejer. Skål! Skål!
Okej, nu är vi hemma från middagen och jag kan säga så här, trots att det är x antal år sedan vi sågs så är det verkligen som vanligt. För vet ni vad vi ska äta nu? Det vi alltid åt varje kväll när vi hängde. Nämligen Marängsviss. marängsviss med Kristins hemmagjorda chokladsås. Kolla på det här. Nej men alltså, nu fucking snackar vi. Nu är det fest. Alltså nu är det fest. Och du har nya tröjan. Ja, vi träffade in. Kolla. Jättefin. Ja, och där kom du från träningen älskling. Gud vad gott. Känner du hur det luktar chokladsås älskling? Det är Kristin. Oh my god. Okej, nu är det söndag. Tjejerna åkte precis. Och alltså jag är fylld med så mycket kärlek efter den här helgen. Alltså det var som ni vet när man bara känner så här, jag hittar hem igen typ. Även fast det har gått 15 till 18 år så var det precis som vanligt. Och det var så jävla fint att upptäcka att så här, det är så mycket som har hänt. Folk har gift sig, folk har skaffat barn, jag har fått barn. Men ändå var vi precis som vanligt och samma kärlek för varandra och verkligen så här som familj liksom. För det är ändå så här, det som jag kände att jag var nervös för i fredags var ju där att jag kände att tänk om vi inte klickar längre eller tänk om vi inte... Ja, men tänk om det bara är stel typ. För det har ändå nästan gått ett halvt liv liksom. Så det var ändå... Det var så mysig helg och jag är så tacksam för de här vänskaperna och liksom allting. Och vi bestämde nu ett datum igen efter nyår där vi ska ses igen. Och det känns bara så jävla mysigt. Alltså tänker jag att jag har ju delat liksom hela min barndom med de här människorna. Alltså de känner mig utan och innan liksom. Och jag känner dem utan och innan och det var så jävla mysigt. Alltså jag är så glad och tacksam för den här helgen. En av dem bor i Göteborg, en annan bor i London, men resterande bor i Motala fortfarande. Så vi sa det att nästa träff blir antingen i London då, eller blir det i Göteborg, eller blir det i Motala. Alltså jag dör för Motala. Så att jag hade gärna åkt tillbaka, ätit den godaste kebabsåsen, den godaste pizzan. Så jag sa det bara, en helg till Motala är allt jag vill. Det är min stora dröm liksom. Så vilket som blir det kanon. Och så sa vi också att i sommar eller i vår så måste vi åka typ en helg till Marbella. Och så måste vi åka tillbaka till Öland också. För där, alla mina vänner var ju med mig på Öland på somrarna. Alltså de red ju också, vi hade mina hästar. Och vi levde liksom sommardrömmen. Och det sa alla, vi bara, vi måste åka till Öland. Så, förlåt, jag håller på att steka korv här samtidigt. Så alla sa det, vi bara, vi måste tillbaka dit. Så det vore också så jävla roligt att få till. Men med det här sagt, jag känner bara, vet, hur hela den här helgen försvann i kärlek och snack. Så att jag ber om ursäkt om jag uppdaterat dåligt. John är och klipper sig nu, han kommer när som helst hem. Och då ska vi faktiskt, jag och han och barnen, åka på pumpaplock. Det är ändå Halloween snart så vi ska ha lite mysigt den här söndagen. Lite familjehäng liksom. Så att, ja, med det sagt säger jag faktiskt tack och hej. Ja, tack för att ni har kollat och sen nästa vlogg så lovar jag er, då ska jag uppdatera mer. Men nu ska barnen ha mat, sen ska vi åka på pumpaplock och sen hörs vi i nästa vlogg helt enkelt. Tack för att ni har kollat och tack för all kärlek. Och tack för att jag fick så mycket kärlek i helgen av mina kära barndomsvänner. Sjuk träff. Och jag känner bara, om ni är i samma sitt som mig, ta kontakt igen och träffa era barndomsvänner. För det är någonting som händer i en. Man blir så jävla tacksam för livet och tacksam för sin barndom och tacksam för relationer. Vad är det mitt hjärta? Nu kommer det korv och makaroner. Vi hörs snart. Hej då.